Då har jag en gäst här som har hållit på så länge så man tror nästan inte det är sant. 50 år som artist, Lasse. Välkommen hit. Tack ska du ha. Ja, för det är verkligen långt liv som artist. Ja, 50 år är många år faktiskt. Det och är, jag är fortfarande inne i en mycket rolig karriär så att ett tag till får ni stå ut med mig. Du är aktuell med olika saker som vi ska prata om. Du ska turnera med Malena Ernman. Det är två väldigt olika artister. Ja, det är lite otippat. Ja, och det ska ni starta ganska snart, va? Ja, 27 tror jag det är. Och kör fram till 20 december. Spännande. Ja, det känns bra. Och dessutom så har du ju skrivit en underbar barnbok som vi ska titta närmare på. Som är ditt barnbarn som är upprinnelsen till faktiskt. Ja. Ett av dina barn. Ja, exakt. Vad sa hon? Ja, hon tyckte det var roligt. Men jag tänkte när jag åkte hit att du skulle fråga hur det här kom sig att jag skrev den här. Det gjorde jag när du och jag pratade om den här boken. Ja, det var faktiskt Eva som gjorde den, Karin Larsson. Alltså, Eva, din hustru. Ja. För att... jag har skrivit ganska många böcker, men nu hade jag varken ord eller ton till någon låt. Och inget så där riktigt som jag kunde skriva, tyckte jag. Då sa hon, kan du inte skriva någonting om dig och Filippa? Ni har ju så kul ihop. Hur gammal är Filippa? Hon är nu 8 år, hon var 2 då jag skrev den här serien som det är. Förhoppningsvis blir det 6 böcker som kommer. Och det är så roliga teckningar, det är verkligen likt dig på många sätt. Jag blev så förvånad själv för att Kristina Grönström som har gjort dem, hon berättade aldrig att de skulle göra en karikatyr av mig. Så när de här droppade in på mejlen så tänkte jag att det är inte sant, det är min pappa. Det är din pappa? Ja, ja. För vi är väldigt lika han och jag. Men du, jag tänkte att jag frågade dig då när vi pratade om den här att du skulle ta med dig Filippa, men hon tycker bättre om att sitta och titta på TV nu antagligen. Ja, jag tror att ärligt så har vi inte frågat henne. Nej, det gjorde aldrig. Nej, för att frågorna kommer från lite olika håll och vi vill bespara henne offentligheten. Den behöver hon inte. Nej. Du nämnde din livskamrat Eva och ni har ju levt så länge ihop, 40 år. Här har vi pratat hela veckan om otrohet och du satt och lyssnade på Egil Inge som sa att det är de här djupaste banden som man knyter med en speciell människa i en relation som får sig en knäck vid otrohet. Då reflekterar du kring din egen relation till Eva. Du har ju varit ute i det här turnélivet. Ja, jo, jag har ju suttit och lyssnat och jag såg skylten och tänkte vad vet Malou om mig som inte jag vet? Ja. Det stod otrohet. Ja. Nej, jag har haft en väldigt tur och vi har haft en väldigt tur tillsammans. Att vi funkar så bra och vi älskar varandra fortfarande innerligt. Och om du skulle fråga Eva så tror jag att hon skulle säga att vi har låtit varandra växa. Alltså med idéer och även med umgänge och inte anat oro eller... För hon är ju inte med dig och har inte varit med dig på turné. Det har ni gjort som en grej. Ni har olika liv. Det är ditt liv. Ja, det är mitt liv. Och det är inte så kul att sitta på ett hotell och vänta. Eller se samma show 50 gånger. Men många berättar ju om att om man är på ett sånt här turnéliv och det är olika människor som man jobbar nära och så. Finns det frestelser? Har du känt så? Ja, det är klart att jag gör det. Jag jobbar med balletter och körtjejer och sådär. Men min kärlek till Eva är så stark så att jag har inte velat såra henne. Och vi har ju kontakt dagligen i och med att vi jobbar ihop också. Då tar jag med en whisky istället. Ja, då tar jag en whisky istället för att sitta där och börja tänka galet sådär. Och så dryper jag nog av, går upp tidigare på rummet och så ringer Eva och sitter och snackar lite och sådär. Så att jag tror ju att mycket otrohet kommer just på firmafester där alkoholen tar för stor plats. Och man kan ha en controller hemma som hela tiden är på och frågar och undrar vad gör ni och så här, så att man inte känner den frihet man bör göra. Du nämnde här med Filippa att hon ska inte utsättas för det här ljuset som kommer på dig och har varit så länge under ditt liv. Du är 70 år och har varit i offentlighetens ljus i 50 år. Din dotter Malin Berghagen, som också är en offentlig person, har ju varit så arg på det här när hon var liten. Över
Och det här har ju skrivit om och det har plågat henne mycket. Mm. Att hon fick liksom åka med på det här fast hon inte alltid ville. Ja, det är intressant det där. För att klart, hon var ju dubbelt drabbad av att Lill-Babs är hennes mamma. Då. Maria, Evas och min flicka, hon sa när hon var väldigt ung, så sa hon: pappa, tala aldrig om mig om jag inte är med. Och det var ju då löpsedlar som hon såg och där hon blev kanske, ja, fick några gliringar av klasskamrater. Så att, jag tror inte du vet ens en gång hur Maria ser ut. Hon har hållit sig borta, hon har ett jobb på sidan om där hon är vd och trivs väldigt bra. Så att jag, det där har vi ju då fört över på Filippa, att hålla henne borta från det här så mycket som möjligt. Sen får hon välja. När hon känner det. Du har ju också fått, jag menar, du är folkkär och du har stått där på Allsång på Skansen, blev du ju personifierad under många år. Men det har ju också varit löpsedlar som du har tagit oerhört villa vid dig. En av de värsta är ju när det faktiskt var ett skämt om dig. Det stod att Lasse Berghagen mördade. Mm. Ja. Jo, under den tiden så blev jag ju pressens gullegris. Och sen när jag slutade efter 10 år, jag valde ju själv att sluta för att jag kände att det var 10 år. 10 somrar är ju längre faktiskt om man tänker efter. Då måste man fortsätta skriva någonting. Mm. Och då hade det inte med Allsång att göra, för det var inte där. Man konstruerade löpsedlar. Och jag uppfattar mig själv som väldigt ärlig och köper inte kvällstidningarnas lögner. Jag tycker det är för sorgligt. Mm. När du mötte liksom en löpsedel där det står att du är mördad, vad... Ja, det där pratade vi om ju Så mycket bättre, för det var ju en chock för både Eva och mig och då Maria som ringde. Vi var i Amerika och hon ringde över och sa: pappa, jag vill bara höra din röst. Så. Ja. Och det här var mitt i natten hon ringde. Så vi blev väldigt chockade. Då berättade hon att hon hade suttit på en buss och sett löpet. För det stod med en väldigt liten text: ryktes spred. Rykte spred Lasse Berghagen mördaren. Mm. Och så bild på mig. Mm. Och hon såg ju inte den lilla texten. Utan vilket var meningen förstås med löpet. Ja, naturligtvis. Mm. Och för Maria blev det ju en total chock. Alltså. Hon slängdes av bussen och... För ni har ju en hatkärlek, kan jag tänka mig, som har nått så många miljoner människor till media. Och jag har ju haft en person som är din vän och din mor till Malin, bland annat Lill-Babs här. Mm. Och pratat med henne om det här ögonblicket som många trodde att hon skulle uppskatta där du var med. Mm. Här har du ditt liv. Ja, just. Där alla hennes män kommer in. Mm. Och hon satt här och fick så mycket tårar i ögonen, för det här var det värsta hon hade varit med om. Mm. Jag förstår det. Det radades upp ett misslyckande, tyckte hon. Ja. Och ingen förstod det här. Vad kände du under den här... Ja, vi kan ju tala om en person, en journalist som tyvärr då är borta, Tony Kaplan, som var ju i redaktionen för Lasse Holmqvist. Och han läckte aldrig hela idén. Mm, utan, till dig som skulle vara... Utan vi skulle vara några liksom, som stod Barbro nära fortfarande och liksom hade kontakt med henne. Jag jobbar ju med henne. Men när killarna började radas upp där så tänkte jag, det här kommer hon att hata. Alltså. Och du förstod inte det innan, utan det är ögonblicket när det hände. Mm. Och, vad var det du tänkte då? Att varför skulle hon hata det? Ja, att jag ställde upp på det. Mm. Alltså att hon hade förväntat sig mer av mig än att acceptera det här. Mm. Som hon känner mig. Mm. Så att, men jag ser ju på bilderna, jag har ju sett det några gånger och ser ju att jag ser inte glad ut. Och nästan backar upp lite grann och skrattar lite snett sådär. Nej, det var en fruktansvärt dålig idé. Och jag har bett henne om ursäkt att jag överhuvudtaget var med. Och jag tror inte människor förstod heller varför hon blev så otroligt illa berörd, för att det var ju naturligtvis, och jag förstod det när hon förklarade, förstår man ju väldigt tydligt. Ja, alltså, grejen som sådan, det är ju, jag menar, jag vet inte hur många män du har haft, men jag har, som du, en lång relation. Ja, visst, men jag menar, genom ett liv så passerar ju en partner. Ja. Och det är ju inget konstigt i det, men sen när man radar upp det här
Jag menar, jag var ju ungkar innan, mellan mina äktenskap, och träffade mycket tjejer. Så att, eller kvinnor, så att skulle man rada upp alla dem så hade det nog inte räckt med en tv-studio. Var det så? Nej. Du tröstade dig. För du hade en ganska jobbig tid. Efteråt. Nej, men vi kom ju överens, Barbro och jag, väldigt snabbt om att det funkar inte ihop. Nej. Det var för olika och ändå lika. Så vi gick vidare väldigt snabbt då. Du, Filippa har ju pratat om, Malena Ernman är ju en person som är olik dig på många sätt, och det är ju spännande. Mm. Och så har ni den likheten att ni älskar ert jobb som artister. Hon tar ju väldigt mycket ställning. Mm. Hon har ju blivit en sån artist som har utnyttjat också sitt kändisskap till att säga och göra statement. Nu är det ju om framförallt antirasism. Mm. Du gjorde det en gång väldigt mycket när det gällde, du var ordförande i någonting som heter FAN. Ja, visst. Din syster arbetade. Ja, där min syster arbetade. Ja, och det var ju mot narkotika. Amen. Idag, hur ställer du till att artister tar ställning? Nu såg vi, pratade om Niklas Strömstedt som gjorde om den här Ace of Base-låten. Mm. Ja, jag tycker att det är helt okej, och det är upp till den resande så att säga att göra det. Jag var så mycket engagerad, först med FAM mot narkotika, där jag var ordförande i 9 år och jobbade på skolorna tillsammans med hela artist-Sverige och för detta narkomaner och föreläste. Och sen började jag gå över till att arbeta med Stefan Edman, författare och ekolog, om jorden. Mm. För det kom ju också då döden i Västerhavet. Och jag har ju en känsla av att kvällstidningarna och tidningarna förstår inte att barn som är små faktiskt läser löpsedlarna. Mm. Och att man kände oro, bara på en oro, hur ska framtiden bli? Och det visar ju undersökningar att många ungdomar gör det, absolut, och många barn gör det. Absolut. Mm. Och Stefan hade då skrivit en bok som heter Jordens sång, som jag läste, som är en fantastisk kärleksförklaring till planeten jorden. Och då kände jag att jag vill lera mig med honom och föra ut det budskapet. Så vi började jobba, han och jag. Och sen problematiken med narkotikan blev, så att säga, det vi arbetade med tonades ner, för nu kom AIDS-problematiken in. Och det var, i och för sig går ju lite grann hand i hand ibland, men det blev så stort uppblåst, det här när vi pratade om att man skulle informera om droger och så här, då kändes det att det var inte så... Just den här antirasismen. Känner du att du håller dig utanför det då, eller? Ja, det gör jag faktiskt, för att jag tycker, tar man ställning och utåt, så får man också bära med sig det, att man blir tillfrågad och komma på debatter. Och jag känner att jag har gjort så väldigt mycket. Jag har ju naturligtvis min åsikt, men jag torgför den inte. Utan jag känner att jag, som sagt, nu är jag 70 år och har gjort väldigt mycket på frilansbasis för unga människor, och känner att nu vill jag ha lite ro, och jag kan inte påverka, tycker jag, för att det här är en fråga för politiker. Du, att vara 70 år innebär också att runt omkring dig de nära vänner drabbas. Och när det gäller Magnus Härenstam, som var en sån väldigt nära vän under så många år, så gick han bort. Och för många som älskade honom så var det just otrolig förlust. Men för dig var det en vän verkligen som försvann. Ja, jag kan ju säga att jag blev förbannad. På honom? Ja, att han gick och dog. Eller ja, det kanske lät lite ytligt, men jag visste ju om problemet ända sedan vi spelade Kina-revyn i nästan 12 år. Och jag har en otrolig saknad efter Magnus, för vi hade så jävla roligt tillsammans. Upptäckte så mycket ihop och vandrade i Stockholm, gick på museer, vi reste. Och det var en pågående dialog hela tiden. Hela tiden, ja. Mm. Och man kallade mig för prästen och kallade Magnus för magistern. Och jag har ett sånt starkt minne. Det var nämligen så att jag
började väldigt tidigt spela golf. Eller tidigt, det var inte så tidigt. Men jag började i alla fall spela golf. Och ofta blir det ju så att när man börjar med någonting som man tycker man är väldigt bra på, åtminstone för ett tag, så vill man ju att alla andra ska spela. Mm. Och det så försökte jag då få Magnus att börja med. Men Magnus har aldrig sysslat med någon sport. Han ansåg att varje... Han ansåg att varje muskelrörelse var ett hot mot intellektet, sa han. Nej, okej. Alltså max en gin tonic, sa han, kan han tänka sig att sträcka på musklerna. Men han började spela golf. Mm-hmm. Och blev riktigt duktig faktiskt. Jag kommer ihåg ett ögonblick. Vi åkte, jag och en annan kompis, Jörgen, med Magnus, till St. Andrews, som är ju Mecka för golfen. Där måste man då i Skottland, St. Andrews, ha en caddy med sig för att få gå ut. Mm. Och Magnus fick med sig en kille som var väldigt mycket skottig, om vi säger så. Och så när vi spelade så sa den här caddien, frågade caddien, Mr. Harnstein, what are you aiming at? Alltså, vad siktar du på? Mm. That direction, sa Magnus. Sorry, Mr. Harnstein, it's that direction. Var helt fel. Helt fel. Men så mycket roligt som jag har haft med Magnus och lärt mig så mycket. Han har varit som min storebror och har skrivit i boken att det var som hans lillebror. Mm. Och nu är du kanske samtalar med honom ändå? Han är med mig för att jag går ju på promenader och jag ibland talar jag för mig själv och säger fan Mackan, det här skulle du vara med på. Mm. Och han är ju det. Mm. Du, innan vi slutar måste vi säga att det är faktiskt din första vernissage pågår just nu här. För du har en helt dold talang här, i alla fall för mig, att du målar och har målat i 20 år. Ja. Olja, akvarell, ja. Och akryl. Ja. Mm. Och det är väldigt naturalistiska bilder. Ja, det blev så att flickan som jobbar tillsammans med dig och som ringde mig frågade vad jag sysslar med. Just nu. Ja, Malena Ernman och jag ska ut och fröjda det svenska folket. Och så sitter jag och målar, så här. Målar du så? Mm. Ja, så här. Vad målar du då? Ja, jag kan skicka över en bild. Jag hade en telefon. Och så fick jag ett svar. Har du fler? Mm. Ta med dig dem, stod du. Mm. De är jättefina tycker jag. Och nu är det så många hemma så nu vill Eva, din hustru, att du ska ha utställning. För hon vill väl att det ska vara folk som köper dem som ni blir av med lite. Ja, det står överallt. För det är så här, Malou. En tavla blir aldrig klar. Nej. Jag gick upp här om natten på en tavla som jag håller på med hemma. Alltså 3:30 gick jag upp och satte dit en röd prick. Och så gick jag och la mig och sov igen. Så det är en passion. Och sen att skriva. Och jag är en väldigt lycklig människa, Malou. Jag får göra det. Vad härligt. Jag får göra det jag känner. Jag är jätteglad att du kom hit. Jag tänker inte gå. Nej, tänker du inte det? Men då ska du få sitta och lyssna på... Jag har en väldigt spännande person som har kommit in i studion. Men du, ja. En sekund bara. Ja. Jag skulle vilja visa en bild. För ni pratar om kärlek. Mm. Och det är den sista bilden i den här boken, Filippa och morfar, som jag tycker är så mycket kärlek. Mm. Jag vet inte om kameran ser den här. Mm. Den här morfar, jag och Filippa ligger. Och så där har ni det. Där har vi det. Så har vi det. Det är kärlek. Vad härligt. Tack för att jag fick komma hit. Tack.